Hej, jag heter Kenneth. Jag är en vanlig ren. Svans, kropp, några horn och fyra ben. Jag hade inga problem, men sen kom det aset. Skulle stå längst fram i kalaset. Och frustrationen började jäsa. Det var något speciellt med hans näsa. Och inte för att jag är svartsjuk eller så, men Rudolf ska dö. Han ska få en jävla massa spö. Lite arsenik i hans hö. Eller deportering till en öde ö. För Rudolf är ett as. Ja, så koka honom tills han blir gas. Eller spränga honom så han går i kras. Och bränna honom med förstoringsglas. Kanske tycker du jag låter elak eller så. Vanlig ren. Står i skuggan av Rudolf och hans röda sken. Men det blir hans problem. Nu ska han fan dö. Jag ska ta och kasta honom i sjö. Pissa i hans hö. För Rudolf är ett krig. Men jag är då lite för blyg. Men stilla honom i smyg. Och det, ja, det blir nog inga rackartig. Men alltså, han är så himla jobbig.